in från sidan. Och vi åker verkligen rakt in. Ja. Vad säger du där? Ja. Mitt i smeten. Eller ska vi köra kaos? Ja. Ja, kanske där någonting. Ja, där kör vi. Tre, två, ett, bay. Den är en ganska bra bit söderut. Där jag tror jag ser dem. Eller om du tog dem längst ut till höger, jag vet inte. Jag satsar på... Jo, är vi på väg rätt. Vi är på väg rätt. Det är så att det är löst folk som droppar in också såklart. Hur länge vet man inte, nej. Man ska komma upp i så här, vad är det, 65 tror jag är max med parachute. Okej. Okay. Jag ska försöka landa på det här taket om jag har tur så. Börja söka ladan. Yes, jag lyckades. För här fanns en byxor. Kan jag få, tack. 12 gauge shotgun, not enough, so nice. Okej, jag sköt en snubbe här. Det lär ju vara en till någonstans. Han är nedanför dock. Var han inne eller vad? Nej, han var... Ja, han kom från insidan så att han har ju garanterat gått. Men han är knocked out. Okej, cool. Ska jag avrätta honom? Ja, kan du? Japp, 12 gauge. Var ligger han någonstans? Ja, jag har han. Hade han plockat upp någonting? Nej, han var helt clean. Okay. Han var bar. Tur att jag hade precis plockat upp pistolen. Typ den enda vapnen som fanns i den här byggnaden. Ja, det var fan typ det enda som fanns. En granat. Så det var nice att man möter någon som springer mot den jävla pistolen. Så snyggt. Jag springer mot hangaren. Tar du det lilla skjulet? Och här känns det dock jävligt. 12 gauge här inne också. Ja, jag hittade en military vest. Vill du ha 12 gauge? Nej, kör den du. Ja, jag är på Tobama, jag har en. Jag har lite holographic sight och jag har en något annat 2x scope också. Sweet. If you need one. Här kommer det så plockar jag 12 gauge för det fanns jag bara pistolen just nu. Ja, kom. Jag slänger ut. Men jag lyckades hitta en vest i alla fall, vilket är hyfsat. Hur ser det ut med... Ja, bra, vi är mitt i smeten. Nice. Oh, nice, 12 gauge. Har du tagit backpack? Ja, det hade du, nice. Ja, oh, backpack också. Och det ligger 10 ammo här. Så, keep it as. Nice. Nu ska vi se här. Nu är vi inne i stan då. Ja, oh, let's fucking move. Jag ska ju testa det där lilla huset. Nedanför kyrkan. Det var ju där vi dog sist. Ja, det är det. Nu är det chill-ish. Chill-ish. Mm. Det är chill tills det blir tokrött över hela kartan. Då vet man. Nu är det oskill. Ja, det var lite intressant. Ja, men vad fan? Vad är oddsen? Ja, okej. Tvåvåningshuset. Tvåvåningshuset. Ja, på bottenvåningen då, I guess. Ja. Vad är oddsen? Är det så att den triggar när vi ska till den varje gång? Ja, precis. Här, vi kan gå in en bit. Åh, oh, shit. Så här går jag ut igen, ju. Aj, aj, aj. Okej, nästa hus då. Ja. Kommer flyget. Och det var inga bra hus här. Ripstråket. It's gonna blow! Ta det här. Aj, aj, aj. Här är bra. Jag vet inte, jag står här i trappuppgången. Oh, fuck. Var det så skönt? Nej. Det skjuts. Utifrån. Man lägger ner åt detta helvete. Japp, han skjuter från andra sidan. Han är på övervåningen.
Okej, jag har inga skott kvar på den. Shit. Vilket fönster? Jag ser inte längre. Ettan höger. Jag kryper ner, jag kryper ner. Japp. Så väntar han. Jag går ut bakåt, jag går ut bakåt. Kolla om du kan ta dig ner. Japp, jag tar mig ner. Jag håller koll höger om huset. Ah, fuck, stänger dörren i mitt eget ansikte. Okej. Springer till nästa hus. Jag går till nästa hus. Fuck, jag tror vi kan ta oss två hus bort alltså. Kan du ta det höger ut? Ja. Nice. Har vi tur så kan vi hitta lite roligt här inne. Som är lite bättre, för han sköt ju med typ en pistol. Ja. Bensindunk. Jag håller dörren här nere på andra våningen. Gör så. Yes, hittade M16. Nice man. Dock bara 30 buler. Så jag kan se någonting. 36 vi skjut innanför. Mm. Jag fortsätter klina av övervåningen här. Det var allt som fanns, ska försöka ta oss. Ta oss vidare, eller? Jajamän. Ja, du måste gå. Gå ut bakåt igen, eller? Yes. Sluta använda hand och slag. Jag fick dock en träff på honom, vet jag. Det är nice. Dåligt i det här huset. Upp, sorry. Nice. Men vad fan ska jag vara? Jag måste ha ett kit. Okej. Men på andra sidan. Samma snubbe som hänger. Tippa på det. Det är bara att tänka på när vi går förbi fönstren att vi håller oss. Så jag har inte jag täcker här nere också. Många kvar fortfarande. Jag går ner. Har du en väst här om du inte har? Nej, jag tror jag har det va. Jag har en level 2 väst så att det... Cool. Thanks anyways. Bästa man kan ha. Alla survival game liksom. Efter A-slash. Oh, AK. Behöver du? Ja, gärna. Ja, ta den. Ja, det var en suppressor för min tror jag till. Nice. Nej, jag har ju en M16 så... Nice. Ja, nu har jag lite mer distans. Fan vad nice. Nice. Jag har sikt om du vill ha. Nej, jag har ett red dot. Tack. Cool. Backpack level 2 var du. Jag hade en level 1, så... Ja, då har jag lite mer plats här om vi hittar grejer. Awesome. Japp, då var det scavengert. Inga...
ingen rörelse på andra sidan. På vänster, jag går höger. Klint, stänger den. Så långt ut bakåt. Ja, så långt ut tvärs över också. Det får bli det här huset. Övervåningen var bara ute på taket. Det kan vi skita i. Ja, det känns som en så här typiskt dumt ställe att vara på. Ett foregrip. En M416. Åh, oh, här ligger lite foreskin. Right. Det ser ut med, ja, vi är fortfarande i mitten, så jag tror vi är fine oavsett. Mm. Mm. Men alltså. Bara ha en liten schamplan. Ja, just det. Telia skickar ut där. Ja, jag skulle vilja se honom. Ja, den vi är bra däråt någonstans. Ja. Bara dra sig lite utåt från här. Jag kör en fuling, jag går in och kollar här. Jag ser honom bakom slangen. Scoutar ut till vänster ut och höger också för den delen snart. Jag hittade lite ammo till... Jag hittade ammo till AK'n, by the way. Nice, nice. Ska du ha den? Är det något du kan använda också? Nej. Nej. Cool. Vad fan ska du? Du springer runt mig. Ja, jag, jag tog upp dem. Ja, det är så. Jag är på baksidan igen. Yeah. Jag gillar att man kan gå medan man har den. Den ligger bredvid mig. Thank you. Sweet. Ja, du vill alltså in i smeten. Jag tror mer på... Ja, jo, vi måste in. Eller? Vi måste in. Ja, tror jag. Mot blåa huset där, då. Ja. Jag går längs med den här. The wall. Ska vi bara lägga it till första huset med balkongen här? Ja, jag täcker nordväst ut då. Check. Läget. Jag springer. Ja, täcker. Tänk på att hoppa över det jävla stängslet så kommer det. Ja. Ja, jag kan täcka. Cool. Går du in eller? Kolla. En granat. En ump. Ja, jag kittar upp den. Ja, det var allt här inne tror jag. Ta mot en AK här inne och ta level 2 backpack, nice, bomb, and first aid kit, sweet. Nice, har du, jag har inget sånt än, jag har bara bandage, så first aid kit är viktigt. Nice. Men jag är ju typ instant fullt liv. Ja. Ja, allt i det här huset eller? Ja, jag tror jag har allt vad jag hade. Om du har tagit av ordningen, ja. Ja. Täcka höger, gå vänster. Jag går in. Övervåning. Yes. Ta väst och backpack level 2. Nice. Plus vektor.
Finns lite 762 mag ner på toan. Nice. Hittar du något annat kul där uppe eller? En kris vektor. Nice. Vad fan är det för mag jag har till den här? Jag har 30 bulor, men vad är det för... 556, om du hittar 556. Mm. Ja. Som jag har några. Jag har plockat ett damm och ett hejvilt. Oh, okej. Okay. Vi får hålla oss inomhus nu då. Okej. Ja, ah, nice. Hitta att hålla och sikta också. Tyvärr så har jag inga 556 här. Nej. Kontakt vänsterut. Nordvästish. Kommer ju vara kalasväder. Nu hoppas vi på att man överlever i ett hus. Över på undervåningen. Hej, hej. Jag gömmer mig. Flyttar ut lite åt höger så kan jag ha lite mer wiggle room om det kommer in någon. Ja, samma här nu. Auto. Kan komma någon bara, jävligt. Oh shit, det blev... En ny cirkel precis där vi är. Oh ja. Yeah. Oh my god. Alltså tur är vi fortfarande i... Oh. I skiten. Knocked out with frag grenade. Den är fan clean. Spelet vill verkligen mörda oss. Fan, den mätaren över kartan där. Vad handlar den om? Vad nice vi har. Ja. Mitt i... Mätan över kartan? Ja, det här vitt och blått. Har du någon... Ja, men igen, titta. En ny cykel. Alltså, ska vi göra en? Nej, men vi sitter ju bara och väntar ut alla som dör här. Så det är fan awesome. Det täcker ju mer än 50% typ av cirkeln som man måste ha i. Liksom. Ja. It's nice. Ja, vi är fortfarande dead center i den, så det är jävligt nice. Det vore jävligt kul om sista cirkeln blir urban. Ja. Nordväst igen. Frågan är, alltså grejen är, det där är en ytterdörr. Har du täckning på den? Fan. Den som är... Ja, det är två ytterdörrar. Ja, det är två ytterdörrar. Det är liksom... fast den som är bredvid dig är ytterdörren ut. Den andra är balkong, tror jag. Eller typ terrassaktig. Ja, det är det. Då kan jag fan sitta här ju. Ja. Då kan jag täcka den ingången. Utanför. Men det är frågan, man ska bara vara tråkig och vänta ut den här cirkeln. Jag tror vi väntar tills ny cirkel i alla fall. Ja. För det är många som lever nu fortfarande. Fast det har gått jävligt långt. Mm. Fast nu dör folk. Mm. I see you, fack. Killed. Ja, nu är det ju kaos där borta. Men det är det som skulle vara nice om vi får lite fler folk. För då blir det den här att vi går med en femmanna skåd liksom. Ja, och då blir det lite mer fight. Vad sa du? Det är mot andra squads också. Ja, jag vet, men det är det jag menar. Då är det lite mer fight. Ja. Ja, men det kan ju vara lite så här picked off squads också i slutet liksom. Mm. Att det är två eller en kvar liksom. Ja, nice. Ja, det här är kul streammaterial när man sitter och tittar i en vägg. Det är det bästa.
blåa, den överkart, minimäppen, är liksom någonting med den där cirkeln, mot vitt typ. Jag tror man kan se på den hur nära man är på något sätt. Ja, det är bra. Jag vet faktiskt inte var den är. Säger någonting. Någon mätare som säger någonting om någonting. Det är awesome. Typ 300 spänn, tror jag. Sex kvar. Seg match där. Cirkeln kommer in i alla fall. Åh, det är burst på den. Ja, det är bra att veta. Nästan inne i cirkeln. Jag gör det, Twiggy. Har vi tur? Vi har sån jävla röta med de här cirklarna. Ja. Har vi haft otur med den en gång när vi var vid lighthouse där? Då bara, nope. Ja, den bara, nej. Andra sidan kartan. Det var inte starkt. Men annars har vi haft jävligt tur. Men det kommer bli North Urban här. Om man inte hoppar till de här två husen där utanför. Eller precis i kanten. Annars är det här skogspartiet upp norr. Just det, där kan man. Skulle vara rätt kul. Det jobbiga är att man ser vad folk har. Det är M16. Det är... Ajajajajajaj. Några stycken som är österut också, har jag. Det som är nice i slutet, när man närmar sig slutet, är att det tar inte så här 3 minuter tills ringen går, utan då är det så här 1 minut. Ja. Jag tycker det är mysigt. Sitta i stuga och lyssna på regn, det är fan härligt. Det är gött. Snacka lite om ringar och grejer. Ja. Ringar och sånt där. Classic. Nice. Kan man ställa om zeroing på något sätt? Zeroing distance. Ja, det kan man, men jag vågar inte trycka på någonting, för då kanske jag slänger en granat och så dör vi. Ja, sant. Det var som jag på mötet hade Logitech var där och hade ställt upp 6 stycken riggar över CS. Jag tror det är G i CS är inte granat, det slänger ifrån det vapnet. Makes sense. Så jag står ju där mitt emot med en ump och bara, nu ska jag bara slänga en granat på honom. Bara, slänger vapnet. Bara, hopp, kul. Han bara, 1 minus är helf. Ja, men typ. Han fick vapnet på foten. Bara, han bara typ stod och tittade på mig och bara, ha. Och så sköt han mig. Den här så undan manöver. Bara dra pistol och skjuta. Det som är nice att där vi sitter så går det typ inte att se oss från fönster heller. Jag har ett fönster jag kan se. Men det är liksom en liten jävel. Ja. Och alla dörrar stängda så det är så olotat. Pang! Ja, Twiggy, vi ska fan klara det här nu. Ja. Titta på dörr är det nya. Ja. Det var lite färg på vägen, har vi kunnat se över en tork också. Det är nice. Immersive, kom en bil, morsan. Yep. Han drar upp bakom huset. Åker vidare. Ja, han fortsätter. Yep. Oh. Nope. Ja, tvärnita. Åh, nya cirkeln, kolla. Fuck yeah. Oj, nu dog det mycket. Outside play zone, outside play zone, outside play zone. Ja, jag har koll på min dörr.
Har du single eller auto? Jag får auto. Chris nice. Victor, 30 ah, nice. Håll koll på vilken du har. Alltså håll knappen på tvåan liksom. Så att du slipper ladda om utan byter vapen direkt liksom. Ja, just det. Å andra sidan, så om du tittar på kartan, att han stannade där han gjorde är ju ganska smart. Mm-hmm. Och sen så scoutar han in liksom. Mm. Jag tror han ska vara väldigt nära kanterna liksom. Då har man ryggen fri sen. Ja, precis. Det är nog större risk att du får påhälsning på din dörr där nu. Ja. Eftersom det är utanför player zone. Bara hör du jag börjar skjuta loss och skrika så vänder du upp bara liksom. Ja. Det som är bra är att man ser dörren gå upp liksom. Jag har lite skymt på dörren liksom. Mm. Nice. Skulle vara så jäkla lott om den klickar ner mot oss sen igen liksom. Ja. Det var jävligt skönt. Annars är det inte bökigt. 20 pers i stan. Mm. Jag tror att om du tittar på den här baren nu så rör den sig bara när liksom den är på väg. När cirkeln rör sig, precis. Jag tror att det verkar vara som att när den vita är sådär liten så är vi innanför. Om du ser precis när han gör en ny cirkel så växer den vita. Det där var nära. Det var nära baksidan. Jag tror de vita kommer gå upp nu. Oh, jo, när vi kommer utanför. Jo, yep. Så ser du. Ja, vi ser hur långt vi ifrån vi är. Oh, cool. Okay. Smart. Ytterdörren bak, eller? Ja. Han är bara nere, okay. Det är live av fler där utanför. Ja. Ska vi... Jag pikar. Ja, pikar. Jag är klart. Nej, jag ligger. Jag ligger. Ja, kommer. Han ligger också, han är död. Han är död. Men fan, sluta lota! Okej. Okay. Där, ja, okej, okay, jag fick han på baksidan. Han bra. Har du ett medkit? Eller jag lotar honom direkt och kollar om jag har ett medkit. Ja, annars har jag ett. Ja, jag har first aid, jag kan slänga ut så. Ja, den här, han hade first aid kit så jag ljusar den direkt. Go. Ladda om Chris Vector. Bra. Ta lite hans bandage. Chill. Nice. Då gittar vi då. Jag hoppar ner här under bron. Ja. Yep. Du kanske inte kommer upp där för dig. Nej, det kanske inte jag. Jag kollar, checkar läget. Jag tror det bara bar så jag kommer inte in där. Fuck, okej. Okay. Nej. Okej, du har 4 sekunder på den nu. Yes, kommer. Okej, men den här mätaren var rätt nice faktiskt. Mm. Jag går upp. Ah, fuck it. Yep. Clean här uppe. Stängde du den eller? Är vi innanför eller? Ja. Ja, nej, nu är vi inte längre. Ett ögonblick där. Okej, det kommer komma. Vi väntar ut det här någon minut, tror jag. Vi är inte så här extremt långt ifrån. Jag tror det är bättre att vänta ut tills det är 30 sektar och springa upp dit. Ja, jag ska tippa på det. Jag håller koll på fönstret bakom. S12, det där var 12 gauge. Rörelse. Okej,
Jag ska se om jag kan ta honom när han springer över här nu. 36. Jag tar honom. Han är nere. Snyggt, 36 för att springa. Japp. Yep. Let's go. Springer höger om huset. Här borde det räcka, va? Japp, när gubben är på vita. Japp. Öppen där. Stängde du dörren? Fuck, jag har hört. Oh, det tar i fönstret och skiten. 12-ish nära. Oh, han är precis nedanför. Han kan komma in. Han kommer, han ligger. Bra. En till kanske. Nej, det var papper som flög förbi bara. Vi är utanför. Lite norr. Det är vi och två till kvar. Nice. Jag går upp och kollar. Jag ser om det rör sig någon. Okej, 36 till. Kan inte se någon rörelse. Det är ett blått hus som vi skulle kunna hoppa in i. Ja. Ska vi göra det? Pika lite. Jag pikar. Springer över till blå huset. Japp. Yep. I'm flooring it. Come on. Se mig inte. Japp. Yep. Okej, bortsprängd dörr, baksidan. Framsidan uppe. Jag pikar ut och take cover. Japp. Yep. Spring. Akta dig när jag kommer in här nu. En öppen dörr där bak. Okej. Okej. Dörren. Bom. Hur fan, ja, de var utanför playzone eller vad? Nice man. Woo. Died outside. Nice. GG. Åh, vad skönt.